Där hade vi den. Den ska vara. Jag som släpper alla stänga. Nu. Jag tycker det var fräsen när den tog lite stränga med. Ja. Fast inte för mycket. Men jag bara testa. Okej, en gång till. Det går att göra, men det går att flytta dig i tiden. Det var det som tog läget. Tjut!